allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Och idag så ska vi öppna Bangerheads adventskalender. Och inte nog med att det här är ett av de finaste små necessärerna vi någonsin har sett vid en adventskalenderöppning tycker jag, så tycker jag att Bangerhead har gjort ett så sjukt förbättringsarbete de sista åren. Och jag kan inte ens tänka mig hur bra den här kommer vara. I am excited! Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så jävla taggad. De gjorde ju nyligen 4 stycken smink mystery boxes och de gjorde det med bravur. Jag har fått den här ifrån Bangerhead och jag vet inte exakt när den börjar säljas. Det är ett litet tag kvar. Jag kommer att uppdatera länken här redan för så fort den finns att köpa. Jag har också valt att köpa en sån här att tävla ut till en av er. Och därför så kommer jag att tävla ut en sån här helt enkelt under den här videon för att ni ska öka era chanser att få en riktigt bra adventskalender. Och jag vill bara säga att alla regler för det står i min beskrivningsbox under videon och man tävlar här i kommentarsfältet. Så jag är sjukt taggad på den här adventskalendern. Bangerhead har gjort riktigt bra kalendrar senaste åren och brukar sälja slut så här fort, och det är kul att de har gjort lite förändring tycker jag. Så här ser den ut, kolla. På insidan. Oh, det är små söta sammetspåsar. Jag tycker det är gulligt. Men framförallt så är ju den här necessären så himla fin tycker jag. Jag vet inte vad det är med den som gör att den är så fin. Men den är jättefin. Och den känns som att den är otroligt bra kvalitet. De små necessärerna som vi fick med i de där mysteryboxarna har jag använt ihjäl mig ända sedan jag fick dem. Älskar. Så det ska bli roligt hörni. Jag hoppas att ni är taggade på dagens kalenderöppning. Vi sveper vidare det här lite elefanten i rummet. Ja, jag har färgat håret. Och ja, det kommer vara några videor som kommer här nu med mitt gamla hår och nya med det nya, eller några med det nya. It is what it is. Jag får jobba på bäst jag kan, men jag har färgat håret och jag har aldrig känt mig mer hemma. Jag har verkligen saknat de mörka lockarna. Oj, jag skulle hoppa fram lite, men jag rev lite på bordet och lite på er och lite på allt. Okej, nu slutar vi tjata. Tävla om en sån här själv nere i kommentarsfältet. Nu ska jag öppna den här tillsammans med er. Pom pom pom. Och som sagt, jag uppdaterar beskrivningen med en köplänk så fort den finns att köpa eller bevaka och så. Och som vanligt så blir jag jätteglad om ni tar er tiden att gå via mina reklamlänkar. Det gör att jag kan fortsätta köpa den här galna mängden av kalendrar som jag gör varje år. Men det krävs lite hjälp från er del. Den här har jag fått ifrån Bangerhead som sagt, men jag köper ju fortfarande majoriteten av mina kalendrar själv. Så jag uppskattar verkligen om du går via en reklamlänk om jag har hjälpt dig och hitta din kalender. Här ligger lucka nummer 1. Nu kör vi. Nu kör vi, Bangerhead! Wow. Jag har fått på ett mail exakt vad den här kostar och exakt vad den är värd, men jag minns inte. Så jag uppdaterar det här nedanför. Vi börjar med lite K-beauty. I lucka nummer 1 i Bangerheads så är det 2 stycken sheetmasks. För det första så är det från mitt favoritverk, hudvårdsmärke ever, Dr. Circle. Och det är deras Hydral Reduce Lifting Mask. Och sen är det Rich Moist Soothing Tencel Sheet Mask från Claire's. Också en jättebra sheetmask. Koreanerna vet vad de gör. Och de här är båda så himlans bra. Återfuktande, lyftande, plumpande, glow it, I love it all. I want it all. Okej, jag är på bra humör idag för den här, jag känner the good vibes ifrån den här. Det kommer vara bra. Kommer det att vara bra? Nu har jag något i ögat, det är ju lite mindre bra. Okej, lucka nummer 2. Vi har fått en babys mascara ifrån Hourglass, deras Unlocked Instant Extensions Mascara. Och en liten minimascara är ju aldrig fel tycker jag. Hur många milliliter är den här? Säkert inte så mycket, but it's fine. Oj, vilken liten text. Det är så liten text, hur kan ni inte läsa det? Nästa år kommer jag behöva ett förstoringsglas när jag öppnar de här grejerna i den här videon. Ja, spelar ingen roll. Det är i alla fall deras Ultra Black Mascara. Thank you for that. Hourglass. What is this? Some kind of serum. Lucka nummer 3. It's an oil. Ifrån Shu Emura. Jag kan inte uttala detta. Jag är så ledsen. Jag säger aldrig saker för att vara elak. Det här i alla fall. Shu Emura är ett jätte fancy pants hårvårdsmärke. Och det är deras Essence Nourishing Protective Oil. Med camellia oil i sig.
hur maskens den luktade. Jag har väldigt svårt med håroljor. Alltså de jag gillar älskar jag. Och allt annat är liksom kan inte bli tungt och så vidare. Men det här ska vara en liv och inolja för torrt hår. Så jag får väl kanske fasta lite. Vi får se. Lucka nummer 4. Det här känns som en deodorant. Och den är också tung, det kanske är en deodorant. Känns inte som att Banghead skulle lägga i en deodorant dock. Okej, i lucka nummer 4 så har vi fått ifrån Augustinus Badare som är ett superlyxigt hudvårdsmärke. Vi har fått deras fullstorlek i The Rich Cream. Och den här är, vi får den här i relativt många adventskalendrar. Och vi får den för att de verkligen ska suga in oss. Och de lyckas alltså. Augustinus Badare är ett dunderlyxigt märke. Och jag vet att ni är jättemånga, jag brukar säga det i kalendervideon. Jag bara okej, då är det den här igen. Men ni är så många som varje gång då bara nej, den är så bra. Så att jag tror att jättemånga kommer tycka att det är kul. Och den är sjukt lyxig. Den är ju tung, och därför den kändes som en deodorant. Och den är lite deodorant-sizen liksom. So that's the full size of that. Det är flera saker än här. Nej. De har inte varit snåla på Banghead i år. Damn! I lucka nummer 5 så har vi fått Natural Lip Perfector i nummer 01. Ni vet det klassiska Clarins glosset. Vi har fått Lip Comfort Oil i Apricot. Som är min, nej förlåt, det är i färgen Honey, I'm sorry. Still, det är mitt mest älskade läppolja. Det är marknadens bästa läppolja. Alla andra kan skita ner sig. Det är det bästa. Och vi har också fått ett lipgloss, Crystal Lipgloss i 3 ml i färgen Glass ifrån Anastasia Beverly Hills. Det är alltså deras genomskinliga. Vi har alltså fått 3, om ni undrar storleken på den första också, 3 läppprodukter i samma fucking lucka. Fy fan vad vi ska vara glossade, du vet. Vi kan använda läppgloss, lipgloss till idag, till varje dag till nyår tänkte jag säga. Det är lite kort, midsommar kanske. 3 lipgloss, eller lipolja och lipgloss in one little påse. Okej, exciting. Very exciting. 6. Nu vill jag ha 3 saker i varje lucka. Okej, ni vet att jag älskar Davines. Jag har aldrig sett den här produkten innan. Det är inte ofta det händer. Det är Liquid Spell Reinforcing Bodifying Fluid for Sensitized or Fine Hair. Produkt för tunt och skadat hår. Pumpa fram 3-4 pump i handen. Applicera sedan i handdukstorkat hår. Applicera från hårrötterna till toppen och kamma igenom. Föna in produkten. Stärker håret och ger fyllighet, glans och frisk hår. Oh my god, jag har aldrig sett det här innan. Jag älskar Davines. Okej, väldigt, väldigt roligt. Kul när de prickar in en produkt som jag aldrig har sett innan. Då jävla vet man. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 har vi en fullstorlek från Verso. Woho! Det här är Versos Super Eye Serum. Det är alltså deras retinolserum för ögonområdet. Det är en full storlek på 15 ml. Det är mer än full storlek på ögon. Mojs alltså. Verso är också, det är svenskt. Supersnygga förpackningar. Alltså de är så snygga. Vem vill inte ha de här framme? Och de är också så bra. De är också väldigt, väldigt dyra. Men jag skulle ta gift på att jag tycker att Verso verkligen är värt det. Fan vad roligt alltså. Älskar mig som Verso. Good for us, booze. Och där. Wow, den här kalendern. Skulle nästan ha kollat. Min favorit setting spray of all time är Urban Decay All Nighter Long Lasting Makeup Setting Spray. Senare om jag sätter den här. Ja, min lampa här bak. Hej. Okej, tittar ni på den här lite. Jag ska titta. Det här är världens bästa setting spray. Jag måste bara ta fram vad den här kalendern kostar. Jag känner att jag undrar om de har höjt priset mycket i år. För att något ska vara så här bra. Jag fattar ingenting. Den kostar 1490 kronor. Och den är värd 6500. Eller minst 6500 kronor. Jag tror inte det är en så stor höjning från förra året. Och här har vi något helt annat.
än tidigare. Okej, okay. All Nighter Setting Spray från Urban Decay. Fuck vad den här är bra. Det här är This is the Setting Spray, hörni. Den enda produkten som slåss med den här på marknaden tycker jag är LO Cosmetics Setting Spray, den bruna. Det är den enda på marknaden. Nio. Vad är det för något? Jag gillar att gissa. Jag har gissat så dåligt i den här videon. Jag gillar inte att vara dålig på det. Ooh! Från Molton Brown så har vi fått deras Fiery Pink Pepper Bath och Shower Gel. Jag älskar att det var frisören och bara, nej men jag stoppar inte håret så ofta bakom öronen. Duschgel har vi fått från Molton Brown. Säg ingenting till Alva. Jävla skit, Alva kommer titta på den här videon. Hej Alva! Oh, okej, okay. Så himla god doft. Teje. Tio. Vi har två grejer igen. Det är SkinCeuticals, I think. Det är det. Ooh! Det är en av de nya bästa solskydden på marknaden ifrån märket Beauty av Joseon. De har släppt en sjukligt bra SPF. Jag recenserade den till för er tidigare i somras. Svinigt pissigt. Pissbra, och där är en mini av den. Och sen har vi också fått SkinCeuticals vitamin C serum. SkinCeuticals är också jättedyrt. Deras vitamin C serum är enligt många bästa vitamin C serumet på marknaden. För mig personligen så föredrar jag Sunday Rileys vitamin C serum eller Medicates. Jag skulle säga Medicates är faktiskt min absoluta favorit. Jag älskar den. Men den här, alla säger den är så bra. Hoppar det över här nu. Jag kan inte göra fel på när det är påsar för att då, de ligger ju framför mig. Jag ser ju det senaste numret. Och ändå lyckas jag göra det. Okej, nu lyckas nummer 11. Det är tre saker och det är två av mina bästa saker i hela livet. Det är tre av mina bästa saker i hela livet. Jag är så dramatisk idag men jag lever för det. För det första. Brasilien, bum bum. Bara ving bara. Vi har fått jättelite Sol de Janeiro hittills i år. Vi är på typ kalender 40. Och vi har fått jättelite. Vissa år får vi så jävla mycket bam bam kris. Det här är ju också enligt mig alltså något av det bästa som har uppfunnits. Men vad fan snurra på då. Det här är något av det bästa som har uppfunnits utav människan. Fuck hjulet, fuck Eiffeltornet. Vad har vi mer uppfunnit? Osthyven, whatever. Så, va? Sol de Janeiro bam bam cream däremot. Det måste ju vara något fel på det här locket. Ljuvlig uppfinning, så nu löser det sig. Fucking baseball. Vad är mitt absoluta favoritparfym? Jo, men det är nämligen Juliette Has a Gun Vanilla Vibes. Och det här är Juliette Has a Gun Ode to Dullness. En mini, också ett jättedyrt märke. Vanilla Vibesen i 50 mil kostar den är, men det är mina absoluta favorit. Och jag älskar Juliette Has a Gun. Det är verkligen legit ett av mina nej men det är, Vanilla Vibes är min favoritparfym, punkt. Och den sista är en ny kärlek och jag har faktiskt fått fullstorleken från det här märket. Ifrån Bang Your Head, eller tänkte sett från Amanda på Bang Your Head. Thank you girl! När jag var i Stockholm senast och då hade jag redan testat minin. Älskar minin, pratat om tusen gånger och fick fullstorleken. Och här fick jag en mini. Och det här är då från det märket som heter Ellis Brooklyn. Finns exklusivt på Bang Your Head i Sverige. Och det är deras Vanilla Milk. Och den är... Den har Vanilla Bean, Milk Accord, Coco Shell och Frangipani. Och den är bara, den är sjukt unik mot andra vanildofter. Mer om det i en annan parfymvideo, I promise you. Men jävla vad roligt med lite parfym samples. Och det är ändå så här, tre samples i en liten pung. Då tycker jag att det är roligt. Vi vill inte ha för mycket plotter i plotter. Men eftersom vi får fler i varje lucka så är jag så här, I can live with that, for sure. Åh, jag behöver lite cola, vet ni. Cola med mycket extra koffein och extra socker, det är viktigt. Lucka nummer 12. Ifrån Bangerheads egna märke. Det här är deras Glow Getter Face Mask med AHA och kaolin. Alltså det här är en lermask. Jag har testat den här, jag har också testat ganska mycket från Bangerheads egna märke i år. Och, eller mycket, de har ett ganska stort, men jag har testat kanske en... 4 eller 5 eller kanske 6 produkter och några saker har varit absolut fenomenalt bra. Och den här inkluderad, om man gillar en, jag vet att min syster gillar den här väldigt mycket. Och om man gillar en exfolierande mask så kommer man att tycka om den. Full size.
13. Varför bryter jag nagellack? Jag tror att det är ett nagellack. Det är rosa. Ifrån Nailberry. Oh, är det ett wordplay på Mulberry eller? Nailberry, Paris, London. Oxygenated nail lacquer. Ska de andas? Naglarna är döda, vad ska de andas för? Color your nails healthy. Tveksamt alltså. Skeptisk match. Ja, ja, ni kanske bryr er. Den heter i alla fall Candy Floss. Fett gullig. Först du lek. 14. Jag har så två här i. Gillar ni flera i? Dermalogica. Okej. Okay. Ifrån Dermalogica så har vi fått deras Sound Sleep Cocoon. Nej. Och vi har fått Filorgas Global Repair Intense. Den har inte jag testat någon gång. Jag gillar Filorga jättemycket, men jag har inte testat den här. Här har jag rivit mig själv också idag. Det går så bra nu. Okej, okay, Global Repair. Men den här Sleep Cocoonen ifrån Dermalogica. It is a good one. Alltså den här är så bra. Det är typ som en nattmask eller en treatment. Eller vad man ska säga. Åh, min helt kladd. Jag har den läckt. Ja, men det gör inget. Jag har den här i första lek faktiskt. Den är supertrevligt. Den är trevlig. 15. Är det zigzag? Nej, Death Valley. Okej. Okay. Det här är från märket R&Co. Zigzag är min favoritprodukt ever från R&Co. Och det är deras texturspray. Det här är torrschampo. Det är också ett jättebra torrschampo. Inte mitt absoluta bästa i hela världen. Det vet ni, Living Proof ju. Men den här är riktigt, riktigt nice. Väldigt, väldigt, vad ska man säga, ofärgat och så. Kommer passa bra nu när jag är så himla mörkhårig. Och älskar att spara på den här storleken. De är, man tänker så här, vad ska jag göra de där små? Men du vet att ha en liten låda med sån här misa när man ska någonstans. Amazeballs. 16, här är något stort i 16. Jag gillar när de är stora. That's what she said. Okej. Oh, också från Braggerhead själva. Det här är deras facial toner, all clear. Och det är med BHA och allantonin. Tonotoin. Jag vet inte om man säger, den här har jag testat. Luktar ingenting. Jag vill säga, Bangerhead har spot on. Jag vet inte vem det är som bestämmer på Bangerhead. Och jag gissar att de tittar på den här. Hej, hej Bangerhead. Och jag kommer definitivt få svaret på det sen kanske. Men vem det än är som har bestämt typ deras nya, vad ska man säga, vibe. Alltså utseendet på saker. Kalendern, boxarna, hemsidan, utsidan här. Fuck yeah. Fan vad fint det är, de är så snygga. Alltså de här är så snygga också. Så är det lite såhär, det är lite färg. Så att man tydligt kan se att det är Bangerhead brandat. Men det är inte så mycket att det är såhär, för de som inte gillar färg. Och bara, oh my god, färg. Full storlek. Vi ska bli väldigt exfolierade den här vintern tydligen. 17. Gud, det här är en bra kalender hörni. Det är en bra kalender. I 17 så har vi från By Terry, deras Brightening CC Cream. Serum, förlåt, inte cream. Och det här är en lystergivande, korrigerande, åh, det är den ljusaste färgen. Vi brukar få den mellersta färgen när den här dyker upp i kalendrar för att den är lite mer bronsig. Den här är lite mer guldig, jättefin på jättemånga hudtyper, eller hudtyper, hudtoner. För att den har liksom inte jättemycket pigmentering utan det är en glowing bas. Använd den som typ ni använder Peter Thomas Roth lystergivande kräm eller en annan lystergivande liksom produkt så. Den är superfin verkligen. Very nice, gillar också den här storleken på den. Den behöver man stå lite av. Oj, det är en pensel här. Det är en pensel, åh nej. Åh, jag gillar inte dubbelsidiga penslar. Men det är högst personligt. Ifrån Bangerheads egna märke så har vi fått en pensel. Oj, råkade ta flörpen. Och det är högst personligt. Om man gillar dubbelsidiga penslar inte. Jag har lika många som säger nej som säger ja. Varför jag inte gillar det är för att jag har alla mina penslar stående så här. Gud, ni ser ingenting. Jag har svart hår, eller mörkt hår och svart. Men liksom att man, jag gillar att ha mina penslar stående. Om man dock är typen som bara har en necessär där de ligger ändå, då spelar det väl ingen roll antar jag. Spännande, jag visste inte att pengar jag hade. Att de hade penslar, den här heter Double Duty, den känns väldigt bra. Jag ska testa den bara för att se vad Bangerhead är så. Jag har varit lite sugen på, jag kanske ska köpa hem ett full face typ såhär, testa Bangerhead grejer. För att de grejerna som jag har testat ifrån Bangerhead har varit deadly.
Oh, oh no. Never mind. De har varit dödliga. Så se fram emot det. Kanske ska jag göra det. Säg till i kommentarsfältet om ni vill det. 19! Oh, oh no! My love! Dermacutic! Ni vet att jag älskar Dermacutic. Det här är det. Vi har fått alldeles för lite Dermacutic i kalendern i år. Det här är Lightcutic, som är deras exfolierande kräm för nattetid. Den har glycolic acid, fatic acid och vitamin C-komplex. I love me some Dermacutic. Jag tror vi får lägga på ett kol. Ni blir tokiga om jag håller på så här. Men jag blir så glad. Det är två saker det här med. Oj, vi har två minisar från Way. Som också är lyx. Oh. Det är i alla fall deras hårolja som de är så kända för. Har inte testat. Sen har vi också deras body cream i Melrose Place. Är det rosor då eller? Ja, oh, men det var jävla god rosor faktiskt. Spännande. Way, way. Way, no way. Okej, jag ska sluta nu. Myra har dragit i mig. Jag kan säga att det är en palett i sista. Jag vet vad det är för något. Det kan jag se direkt. With my brain. Jag ska säga innan jag öppnar den. Ifrån luka nummer 21 så har vi fått ifrån. Jag vet aldrig om man ska säga 111 skin. Eller 111 skin. Eller 111. Whatever. Det är tre stycken ettor och skin. Och det här är deras Black Diamond Brightening Essence. Det här är också lyxigt som satan. Deras egna adventskalender som jag inte kommer att öppna i år kostar typ 10 000. Nej men 8 000 kanske. Så jävla snygga förpackningar. Men jag kan inte köpa den kalendern alltså. Jag kan inte tjäna tillbaka de pengarna på en kalender. Det går inte. Oj då, jag satt åt fel lock först. Supersöt liten produkt. Spännande. Jag vill bara gå till 24 för jag vet att det är. Eller jag har en stor aning om vad det är. I lucka nummer 22 så har vi. Ni vet vad jag känner för Maria Åkerberg. Det här är i alla fall deras. Det här har jag dock hört jävligt bra grejer om. I'm not gonna try it. Men det här är Maria Åkerbergs Scalp Treatment Rosemary. Och den här ska tydligen vara. Åh gud vad gott den luktade. Den ska tydligen vara grym för. Hårbotten. Och jag behöver inte tjata om Maria Åkerberg. Har ni tittat på någonsin en kalender där Maria Åkerberg har varit med, så vet ni vad jag tycker. Det är ett märke som är väldigt mycket så här. Kemikalier är gift. Och man bara, ah, allting är en kemikalie. Men okej, och lite annat det. Men det sagt har jag hört jättemycket bra om den här produkten. Kul med full storlek. Lucka nummer 23, det är två stycken saker. Åh, oh, det här är ett märke som jag heller aldrig kan uttala någonsin. Det är Jorgobi. Jorgobi. Jorgobli. Det är ju antagligen på franska. Och jag är ungefär lika duktig på att prata franska som ni kan gissa efter mina försök på uttal. Det är deras niacinamid serum. Och deras Bioactive Balancing Moisturizer. Very nice. Och i sista luckan nu åkte den här nästan åt helvete. Nu dreglar jag också nästan. Okej. Okay. Det är två produkter i den här för det första vill jag säga. Och i den här så är det en LO Cosmetics palett. Jag lovar, tro mig, LO Cosmetics är ett av mina favoritmärken ever. Och jag har alla deras produkter. Och det måste vara det. Frågan är bara, det är inte en av deras minisar. Jag tror att det är Reload. Eller Blomma. Nej, Blomma känns inte så som. Eller den känns lite för somrig. Jag tror att det är Reload eller Aim Higher. Tror jag kanske att det är. Men först innan jag tar reda på det så ska jag ta reda på vad det här är. Ah, vi har fått en blending brush också ifrån Bangerheads egna märke. Och det är en fluffig, platt. Alltså en platt pensel som också är lite fluffig och lite snedskuren. Okej. Okay. Hur rätt tror ni har? Okej, okay, jag tror på Reloaded eller Aim Higher. Aim Higher. Fuck yeah. Alltså. Den här. Och gud, jag kan inte prata nu. Den här kalendern är värd det, hörni. Den här är en av de bättre vi har öppnat. Och varför kan inte jag riktigt säga. Jag tycker att det är en rolig mix. Med bra fullstorleksprodukter de som är. Och en rolig liksom allmän bra mix. Spännande med luckor med flera stycken i. Och här ser ni ju då hur Aim Higher ser ut. Och har ni inte testat LO Cosmetics skuggor innan. Vad gör ni? Du vet, de är så sjukt bra. Och den här är så fin. Den är inspirerad efter Lindas klättring. Och för er som inte har koll på det för övrigt, LO Cosmetics är ju Linda Hallbergs egna sminkmärke. And I love that girl. Och I love that brand. And I love this palette. I'm excited. Gud vad kul. Okej, jag har den redan. Men jag vet att det var en liten, jag hade en liten kompeluring häromdagen. Undrar om hon har hunnit beställa den. Som sa hur mycket hon ville ha den här.
Så jag kanske måste ge bort den. Jag har redan som sagt. Men jag tycker att det är en jättetrevlig kalender. Det är mycket smink. Det är mycket mixat. Det är några fullstorlekar. Det är hudvård, det är nagelvård, det är kroppsvård. Det är lite utav allt. Jag gillar verkligen det här. Jag älskar necessären. Den är jättefin. Och jag vill kommer antagligen använda den otroligt mycket. Ta er en chans att vinna ert exemplar nere i... ja, nere i den här lådan, beskrivningen, kommentarsfältet. Och sen så hoppas jag att ni har en jättebra kväll. Och så syns vi igen snart. Okej.